Det är bara gamla bekanta här, men om det skulle vara någon ny så jag heter Andrea Reuter och jag vill välkomna er hit till den här sista delen i vår samtalsserie med Stockholms filmskola nu innan vi tar sommarlov. Och vi har här med oss regissören, manusförfattaren och producenten Mia Engberg som förstås har regisserat Belleville Baby som vi precis såg. Men jag tänkte att vi börjar med att välkomna henne med en applåd. Och nu hade vi ju innan vi satt på micken den diskussionen om att filma eller icke filma. Och du sa att du håller på med ett projekt som du kallar den visuella tystnaden. Vad är det för sorts projekt som gör att du inte vill synas? Jag har ju jobbat med film. Jag började faktiskt göra film 1993 då jag gick på Stockholms filmskola. Då låg det först ute i Gubbängen tror jag och sen låg det på Hornsgatan. Och det var bara på kvällar och helger på den tiden. Och jag har ju gjort film i så många år och jag har ju känt senaste åren att det var så att jag var med om en cykelolycka så jag fick en skallskada. Jag hade ingen hjälm. Och efter det så fick jag något som heter brain fatigue. Alltså att man blir väldigt känslig för ljud och bild kan man säga. Så att jag hade lite svårt för buller under flera månader och även för liksom mycket ljus och sådär. Och då var det första gången som jag lade märke till var otroligt mycket rörlig bild som vi ser hela tiden. På telefonen, i det offentliga rummet, på våra datorer. Och det, liksom 90% av det vi ser tänker vi inte ens på att vi ser. Och mycket av det vi ser görs ju av en orsak, att man vill tjäna pengar på oss. Nästan alla avsändare är ju kommersiella. Mm. Antingen att vi ska köpa biobiljetter eller att vi ska köpa någonting från IKEA eller vad det nu kan vara. Och att jag kände att det mesta som görs är ganska dåligt. Och jag känner att vi utsätts för en sorts visual pollution som gör oss väldigt trötta. Så vi får mer och mer och mer information och färre stunder där vi kan utveckla verktyg för att hantera den här informationen. Mm. Och därför började jag med ett forskningsprojekt på Stockholms konstnärliga högskola som heter Den visuella tystnaden. Så att jag håller på att göra en film nu där jag ser biografen som en plats för vila. Där det är ganska få och ganska långsamma bilder och att en stor del av berättelsen ligger i ljudet. Om jag ska göra en bild eller ett ljud så är det någonting som ska vara verkligt värdefullt och inte bara vad som helst. Jag brukar alltid börja med att fråga gästen, hur blev du intresserad av film och när visste du att du skulle bli regissör? Jag var ganska vild när jag var 20 år. Jag ville egentligen bli rockstjärna. Tyckte det var tråkigt. Jag jobbade som diskare och jobbade hemtjänst. Jag jobbade med massa jobb och var på posten. Efter ett tag kände jag att nej, det passar inte mig att ha ett jobb. Jag måste göra någonting. Och då jobbade jag som assistent lite grann åt Ella Lemhagen. Och då tipsade hon mig om att det var en utbildning i Paris som hette Atelier Varan som är fokuserad på dokumentärfilm. Så då åkte jag dit på vinst och förlust och det var då jag träffade Vincent och allt det här hände. Och det var någonstans där som jag började, och så gick jag på, innan det gick jag på Stockholms filmskola i 3 terminer. Men ganska länge så var jag inte riktigt säker på om jag ville göra film eller om det bara var en... Jag känner mig fortfarande inte säker på att jag är filmregissör. Och varför var det just dokumentärfilm som du sökte dig till? Jag var ju intresserad av sociala frågor på den tiden. Eller det är jag väl fortfarande. Men jag ockuperade hus och var feminist och liksom aktivist. Och då kändes det som att det var ett bra sätt att kombinera mitt liv med mitt skapande. Mm. Att göra dokumentärfilm. Och sen vill jag fråga om voiceovern. Dels vad du tycker om voiceover generellt som grepp och sen hur du arbetar med den här filmen. Ja, när jag gick, inte så mycket på Stockholms filmskola, men sen när jag gick DI, det som nu heter STDH, då fick vi lära oss att voiceover, no, att det ska man bara ha i absoluta nödfall om man inte lyckas berätta historien på ett annat sätt. Och det ser man ofta på film tycker jag. Ibland när voiceover kommer, då är det någon producent på slutet som har sagt så här: Blade Runner eller så. Kan ni bara lägga på lite så att man fattar slutet. Och då kände jag så här, och jag har jobbat mycket med cinema direkt. Alltså att man bara filmar det som händer och bygger scener med det som händer framför kameran. Och så kände jag så här, nej men nu kanske man kan ju också göra tvärtom.
Man gör filmen bara voiceover. Och jag älskar voiceover. Jag tittar mycket på, en av mina favoritfilmer är Blue av Derek Jarman. En engelsk experimentfilmare som dog 1994 i AIDS. Och hans sista film som han gjorde, det var när han höll på att insjukna i AIDS och han höll på att bli blind. Vilket var väldigt hårt då för honom som var filmare. Och den är bara helt blå. Så hela filmen så sitter man bara och tittar på en blå, liksom blått. Och så hör man massa olika röster då, när han är på sjukhuset och hans minnen från sina älskare på olika stränder. Och liksom, den är jag väldigt inspirerad av, både av dess djärvhet att våga göra en sån film. Men också av att den är så otroligt fint skriven och läst. Och Tilda Swinton är en av rösterna. Och, så att jag är ju inspirerad av konstfilm och experimentell film. Och det enda tipset jag har om ni ska göra voiceover, läs långsamt. Ännu långsammare än vad ni tror att man ska läsa. Och då blir det snyggt. Vad var den största utmaningen med att göra spelfilm istället för dokumentärfilm? Jag är ju en ganska skygg person. Och jag tycker inte om att jobba med stora team. Jag tycker om att göra allting själv. Och jobba i lugn och ro, i min egen takt och tänka och filma igen. Och det kostar ju väldigt mycket. Alltså det går att göra spelfilm med väldigt lite team. Men då blir det också jobbigt. Då måste man göra jättemycket själv. Och jag börjar bli gammal och trött och sådär. Nästa gång jag gör en spelfilm, då kommer jag göra den på ett annat sätt. Men vi gjorde den här i Paris med ett franskt produktionsbolag. Och de hade väldigt fasta idéer om hur man ska göra film. Och jag hade helt andra idéer om hur jag ville göra min film. Så det var väldigt mycket som gick åt till att så här stöta och blöta. Så nej, jag vill inte ha 10 personer i gula västar och walkie-talkie. Så jag kan inte jobba med så mycket människor omkring mig. Det visade sig att det var jättedyrt att filma i Paris. Man måste ha tillstånd för varenda liten. Måste stänga av alla gator. Man måste ha jättedyra försäkringar. Det var mycket mer omständigt än vad jag hade trott. Så att jag tror att det är största skillnaden. Alltså jag tycker att en berättelse, det spelar ingen roll om det är dokumentärfiktion. Men det som var roligt med nya filmen, att det är roligt att jobba med skådespelare. Så jag jobbar ju med då en skådespelare som är Vincent och en som spelar dottern då. Att det var roligare än vad jag trodde faktiskt att jobba med dem. Man kan göra mycket mer än vad man själv tror. Jag kommer ju från punkrocken då. Jag är så gammal så jag var med punkeran. Och det bästa med punken, det var do it yourself. Det är så här, man kan starta ett band, man kan göra en film. Idag liksom, herregud, man kan filma med sin iPhone, det blir helt okej kvalitet, man klipper hemma. Det enda man inte får ha brist på, det är bra idéer. Allt annat kan man bara göra. Så att, det finns ingen ursäkt liksom att inte, man måste inte. För en del bara, nej vi fick inte de här pengarna, vi fick inte. Så här, skit i de här pengarna, gör era filmer. Det enda ni inte får brist på, det är bra idéer. Och resten, ni kanske inte kan göra Star Wars det första ni gör, utan gör liksom, hitta idéer som inte kostar så mycket och bara gör. Och så får man göra ganska många innan det blir bra. Man kan inte tänka att den första eller den andra eller tredje kortfilmen ska vinna priser liksom. Utan man kanske får göra 5 eller 8 eller 10 kortfilmer innan man börjar hitta det där som är ens egen grej. Så att garderoben är jättebra speakerbås, telefon är jättebra kamera, liksom behöver inte vara tekniskt high-end. Liksom. Det är inte det som gör att en finansiär eller en producent eller en festival upptäcker dem, att det är perfekt kvalitet. Det är inte det som gör en bra film. Okej, då tackar jag dig för att du kom hit. Tack så mycket.